Nu är vi i Motala. Vi har varit här ett par timmar och ätit mat. Här är Daniel. Hej! Så nu är vi på väg en sväng och ska ta en promenad till Konsum och handla lite. Så ska vi tillbaka till hotellet som ligger precis vid hamnen. Jag tror det är Kimberly. Ja, jag nästan förstod det. Utsikten från vårt hotell. Här är det hamnen i Motala. Margareta står här vid din dörr, kär som aldrig förr. Thank you.
någonting flera gånger heller just nu. Nu är jag syra, men det är bra.